slår, ljuset tänds. Det är dags att springa in. Vi ska visa att ni ej har något att hämta. Detta är vår borg, ni får vända hem med sorg. Tillsammans match i dag mot Tyresö. Vad tror vi om Tyresö som motståndare? Nej, men det är ett allsvensk lag som har gått det bra för säsong. Jag vill inte så mycket om dem rent spelare för spelare som jag har gått med de andra SHL-lag. Men det är ett lag som vi kommer till att bjuda upp till dans här hemma och hoppas på att det kommer en liten publik och vi kan skapa en fest var vi är i centrum. Lite ändrade regler också i Svenska Cupen med shootout. Hur tycker du att det är med shootout? Nej, men jag tyckte väl det ska bli en kul grej framförallt, men det är ju också lite speciellt, men det är väl det som kan vara med till att få lite publik till de här cupmatcher, men det blir en kul grej och så får vi se hur det utvecklar sig. En väldigt spännande trupp, en trupp jag är väldigt nöjd med. Tyckte vi har fått sammansättningen på ett bra sätt. Jag tyckte vi har fått någon spetskvalitet in i Frida Rosell på något skottkraft som supplerar Jamina Roberts jättebra. Vi har fått några unga spelare till att lyfta sig mer och vi har fått en Angelica Wallén som kommer med någon erfarenhet från en dansk högsta serie och en Tamara Hagerty som är en spännande med sexer som kommer att vara väldigt viktig för oss i Sevofen den säsong. Då ser vi stort lycka till ikväll. Tack.